Hej. Jo, jag var cirka 10 år gammal när jag öppnade dörren till vårt hus. Jag klev in i hallen, men sen sjönk jag helt uppgivet ner på golvet. Jag låg där med min Salomon-ryggsäck kvar på ryggen och jag minns att jag grät. Jag hade slagit av insikten att bara jag, utav alla de barn som gick i skolan, så hade bara jag blivit handikappad. Jag var han som inte klarade av att hoppa över plintarna i gympahallen, eller på den delen åka skridskor. Och jag han som alla frågade, varför pratar du så konstigt? Jag var ju inte som de andra barnen. Livet kändes väldigt orättvist. Kanske var det så att märket på den då så populära 80-talsryggsäcken vittnade av en längtan att få passa in. Att få gå till skolan som vilket barn som helst utan att dra uppmärksamheten åt mig. Att då inte sticka ut, det har länge för mig varit en av mina stora drivkrafter inom livet. Efter många år, när jag äntligen har uppnått mitt mål att skapligt passa in, så insåg jag att det är dags att vända mig om och våga gå tillbaka. Absolut inte för att bli den gråtande lilla pojken på hallgolvet, utan han som faktiskt vågar välkomna det som får honom att sticka ut. Det som får honom att skilja sig från mängden och inse att det är det som kommer att föra mig framåt i livet. Trots att det definitivt inte alltid kommer att kännas så. Ryggsäcken, den har jag sedan länge tänkt bort. Innan jag kastade bort den så la jag också i tanken om att vi måste vara på ett visst sätt. Eller se ut som alla andra för att livet ska kännas rättvist. Du är tillräcklig precis som du är. Och mycket, mycket mer än så.